absolut. Ja. Tom har gått på några gånger, det kändes bra. Ja. Ja, vad är Tom då? Han började halva sju. Han började sju. Jag har inte sett han heller, han står väl i Neubauers. Köper grejer. Det här är lite japp. Han har köpt två gummor och skador redan. Det blir fri. Ska inte kalma på en abtur. Ja. Då ska han skynda sig hem på söndag för att spela i Västerås mästerskap. Ja, helt annan. Ja, de har ju en italien eller de japp. De har ju en abtur.